Välkommen till den sista dagen med julpyssel här på min kanal. Eftersom det är julafton idag så tänkte jag göra ett pyssel som passar hela vintern. Och jag har fått 2 stycken kommentarer om jag kan göra låtsas snö. Så det tänker jag göra idag. För att göra snö så använder jag en hel burk bakpulver. Och så hade jag i vanligt raklödder. Och jag hade i lite raklödder åt gången och rörde om mellan gångerna. Jag hade i mer raklödder tills jag kunde forma det här till små snöbollar. Samtidigt som de lätt gick att ta sönder och bli till pulver igen. Sen när jag var nöjd med hur min låtsasnö kändes så hällde jag över den i en form så att den var lite lättare att grejsa med. Jag hoppas du gillade videon och så ses vi som vanligt på fredag med mer pyssel. Hej då!